spänner läpparna. Det var lite mer saker. Vad gör du? Filmar du? Ta bort den. Stoppa den. Hon kan inte stoppa den. Nej, jag märker att jag inte filmar mig. Hello, I love you. Det var dina näsborrar. Det var så. Det är typ inzoomning på Lindas näsborrar. Kan vi inte ha roliga diskussioner istället för att filma det? Det är för tråkigt att filma. Jag filmar någon rolig diskussion, Theo. Theo? Men han är väl söt? Det var ju jävla vad nära det blev nu. Hör man detta? Hör man detta? Verkligen du hör allt. Nu zoomar man ut. Vad gör du? Varför du dissar honom och han vill säga att han vill vara MK med dig? Men det gör du inte. Inte alls. Nej, jag vill inte se Theo idag. Nej, inte idag. Inte idag, nej. Jo, inte idag. Varför inte? Vi med. Fan vad patetiskt. Den typ zoomar sig själv, den här jävla videon.